Ja, Hemmet Mysteria och... Terrios HD. Bra, så vi kör våran Livtopia här. Det är första gången på min kanal, men det är typ 11:e gången på hans kanal. Wow, bitch! Wow! Och det är dag 8, men han är med en kompis, han kan inte vara med. Ja, han så, ja, och alla har typ dampat loss här borta, men... Vi har en liten publik, vi skrev så här då. TPA. Ah! Vi skrev så alla kom hit så vi skulle få en liten publik. Ja. Vi vill känna oss kända så. Så bara, vi är så awesome. Vi är så awesome. Och det här är jag. Nej. Det är inte jag. Vad vill du? Jag är redan här. Inte jag, Terrios. Nej. Du. Nej. Okej, men vi... Jag bara visar min awesome staty. Ja, den har jag och han byggt och The Blitz Gamer. Men han, sa det, han byggde ett block på håret. Så han måste känna sig så officiell. Och det här är... Och nu har jag byggt en vanlig staty någon gång. Att en pixel ett block så är den här 4 gånger så stor som den. Oh yeah. Åh oh, nej, mitt headset, den är inte klart. Fuck. Ja, men i alla fall. Det här är en pixel. Det här vita är en pixel. På hans skin. Det är stort. Det är big ass. Yeah. Och hans headset är så här lagom fint på den här sidan. Och det här var då min gamla staty. Och det här är The Blitz Gamer staty. Och någon staty. Fast du måste bygga om den nu för att byta staty. Är det mitt skin menar jag? Och, men jag vill ha mantel med på min då. Då ska jag ha min mantel på den. Jag har kanske, också bytt mantel sen i helt röd nu. Så. Jag kanske också ska byta, sätta på min mantel. Men gör vi inte det nu? Ska vi... Vi gör något fucking awesome nu. Vi gör något fucking awesome. Vi säger... typ, hej till alla. Hej! Hej! Hej, mår du? Hej, mår du bra? Mår du bra? Mm, tja. Svara då! Svara för helvete! Svara! Här är man trevlig och man får inga svar. Nej, alltså de är så dryga. Alltså jag hatar dem nu. Oh. Jag borde banna alla. Banna all. Nej. Alla bara, what the fuck? The banhammer has spoken. Yeah, that's what I do, bitch. Det var en som frågade Dahe om man kunde få game mode. Jag har social spy på, så jag ser vad alla skriver. Vad social spy? Social spy, det är så du kan se vad alla skriver i så här MSG. Mm. Och nu skrev... Men du säger något. Va? Man hör det jättedåligt nu. Skit också. Så, vänta. Säg något. Hallå? Ja, nu går det bra, ja. Men nu skrev Dahe till exempel till dig att Ninjan Blom vill ha GM. Du bara... Okej, men vi bara hehehehe. Ja, vi ser inte lite i spann så länge då. Vi måste se Biggest Fail ute igår. Han håller på att ragga med en kul lollipop. Och då tänkte jag skriva MSG till dag 8 och säga att jag sitter och raggar på min tjej. Och då kan jag sätta ett tia framför så alla såg. Ja. Det var skills. Det var kul. Jag skrev typ så här då. Skriv något. På min. Jag skrev så här då. Det var så här. Det var bra. Repris från igår. Det var kul. Ja, no, det var lite kul. Jag förstörde er en dejt, men ni skulle ha bip. Alltså, jag vill bara se hur hon ser ut. Jag vill bara se hur hon ser ut. Lite perro. Jag vill bara se hur du ser ut innan. Kan jag få bli bilder då, 8? Nej, det kan du inte. Han heter ju Dahe, 9. 9. Det var 3 nior. Så ni vet. Det skulle vara såhär, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dahe, 9. Fråga 1. 9. Det var 9 nior. Dahe! Jag checkar en tennamacka idag. Oh shit, jag flög en bit härifrån. Jag gillar kompassen ibland. Om man typ i glas åker man igenom. Hoppas man kan tepa sig in i din röv. Jag ska tepa mig in i ditt skin. Nothing to pass through. Han har gjort den här så den inte är ihålig.
Jo, den är ihålig. Jag har min inte rövrum här. Har du ett rövrum där? Rövrum. Jag har ett rum här. Ja, nu kommer jag. Hej. Så vi kollar din kista och din vi måste visa ditt asomhus. Ja, det gör vi. Det är hans asomhus. Ja, mitt asomhus. Jag vet inte på det. Så jävla vackert. Ja, grymt så det. Och så måste vi typ visa den nya målen. Han kommer inte vara in så här så mycket. För han är ingen sån där som spelar. What the fuck? Läs om dagar skriv. Några cute in. Okej, okay, kolla. Det är Daniels hus. Daniels house. Dinal. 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 Och vi kan visa, det här är The Blitz Games berg. The Blitz Gamer. Pisa. Blitz Gamer. Pisa. Skulle du vilja bo typ i ditt huvud eller? Mm, det ska jag. Hejdå. Åh, just det, jag har hjärnan här också. Så faller man ner i mitt hus också. Okej. Du har väldigt stor hjärna faktiskt. Ja, you know, I'm smart guy. Större hjärna, större huvud, större fjortis. Nej! Vad du säga så? Du måste, alltså jag måste visa mitt och Piners hemliga grej nu. Ja, oj vad hemligt, det är en stig. Jag vet, hit. Nu är det. Det är en stig hit och en ja, men det var David som gjorde det. Fuck, vad hemligt. Jag vet. Det är såhär. Och så är det kul. Kolla bara den hemliga gången. Så bara. Här är mitt coola konferensrum. Fast i för sig, jag har aldrig tänkt på att det är en gång här. Så den kanske var lite hemlig ändå. Ja. Jag har inte ens varit här inne. Det är typ som ett kasino här då. Jag har inget där. Se ja. Du får inte komma in i mitt konferensrum. Nej, du låste den. Fuck off. Välkommen in. Välkommen in. Jag såg att du placerade en wool och sen... jag såg det. För jag såg massa lila partiklar. Och nu ska vi snacka lite seriöst. Snacka här. Det är min dator. Varför mitt skin så suddigt? Du är inte suddig, bitch. Nej! Du bara... Så. Det var inte meningen. Jo, är det visst. Ja, visst. Det var det visst. Vi säger att det var sådär. TPXX. Bort. Stänger. Wow, dirt. Det buggar lite med man kan inte blitsa till det där måste jag säga. Men jag ska försöka fixa det bara. Så det här är alltså OP-staden. Här bor alla OPs. Alla overpowers. Och alla mods. Alla mods också. Pines i... Så jävla... Här är en gris, han är den högsta OP:n. Han är... han betyder mycket för staden. Alla... Ja, vi beundrar... Nej, vad fan! Nej, han betyder så mycket för mig! Du tog hans skinn! Oj, jag kommer förstöra galen. Du tog hans skinn! Skäms på dig. Vadå? Det var min gris! Nej, jag ska... Nu gör jag får en ny gris! I do a lot of mini piggies. Look. Yeah. Slash kill all. No. Spawn all. No. Kolla, there's a lot of mini piggies here. Oh, da. Okej, jag kan inte. Kolla, det kommer jättemånga mini piggies här. Yeah. Mini pig party. Woo. Jag hann före dig. Och jävla, killed 1232. Det är inte ens natt. Så det kan det vara så många mobs. Creeper! Vi har killed all, så ser vi 1600 bara för att det är ett problem med det. Fan, jag ser inte prickar på monstret. Ja, och det är något problem med Optifine också. Typ ifall man håller i den här speed potionen så är den, så ser den ut så här. Asfailat.
ska vi förvirra er små barn. Uh-oh. Så, vad ska vi mer visa i den här videon då? Jag tycker vi ska visa min kormor. Din? Kormor. Ja, självklart. Det är min speciella kormor. Den betyder mest för den här servern. Den har... Flytta på min kormor! Den har supportat servern i flera år nu. Flytta på mig, du ska fan gå ut och köpa. Det är fan min kormor. Topp! Oh, skills! Okej, nu. Tja! Tja. Är du din kormor eller? Nej, det är inte där ska man stå. Du bara, hej. Extromens korvar! Woo! Vill du köpa korv? Japp. Här får du brödet, här får du korven. Och här får du bajs. Tackar! Det kan jag njuta av. Yeah! Jag kan säkert direkt i mitt hus sätta ute. Hej! Jag hinner exakt samtidigt till dig, till ditt hus. Ja. Yeah. Oh yeah, jag är inne också. Ja, yeah. Du har en kvar. Du har bajs kvar. Du har bajs kvar. Bajs kvar. Wow. Så. Du har bajs kvar. Du har bajs kvar. Inte nu längre. Nu har jag vatten. Like a boss. Är du tjej? Oh yeah, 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 yeah. It's very nice. Yeah, yeah. Jag är tjej. Se vad cute svarar. Vadå? Jag är en tjej. Diamond Hunter. Jag är också en tjej. Men nej! Va? Är du lev? Ska vi typ spela in? Ska vi typ spela in? Ja. Vi ses i nästa avsnitt. Och då kommer jag ha Griffith sönder extra om ens hus. Så okay. Fram emot det. Så, vi ses i nästa video, ni får ha så bra, så ser vi i nästa video, ni får ha så bra, hej då!